Hej! Sådär då. Då har jag kört årets och även säsongens första intervallpass på snö, på skidor. Jag har kört 2 träningstävlingar också, men inget intervallpass. Jag har bara kört på balkongen och skierg. Det gick att åka på elspåret här på Lugnet. Så jag körde där för att få lite plattare än att åka på den där konstnärslingan som är lite upp och ner. Det blir lite mer långloppslikt då. Körde 3 gånger 10 minuter. 2,5 minuts vila. Kände sådär. Lite sliten sen styrkan igår och sådär. Ska försöka köra lite mindre den här veckan då, så hoppas jag på att vara i hyfsad form på Craft Ski Marathon på söndag då. Vi hörs. Det blev tufft ändå idag. Jag tänkte att jag inte skulle köra så hårt. Men det blev det. Stakintervaller igen. 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. 2, 1, 1 minuter. 20 minuter totalt. 1,5 minuts vila. Det blev bra med syra. Jag körde på Lugnet igen på elspåret. Fint. Förutom att det var några så jävla idioter som gick i spåren. Bland annat en jävla hundägare. Kärring som gick med någon lös dalmatiner som vägrar flytta på sig. Och hundjäveln började jaga en och grejer. Konflikträdd som jag är så sa jag ingenting. Men efter en intervall precis åkte jag jättenära och ropade buh, buh, buh. Då blev hon lite rädd i alla fall. Moget kanske inte, men så var det i alla fall med det. Så man ska inte gå i skidspåren. Ajabaja.
i Vallatemplet i Skuggarvet hos mina föräldrar. Och ska försöka valla lite skidor inför imorgon. Orsa Ski Marathon. Så, ja. Jag tänkte att vi avslutar vloggen med lite. Jag ska köra ett lätt pass sen efter det här på 1 timme. Vi avslutar vloggen med lite bilder från det bara. Sen kommer en ny vlogg igen då nästa vecka. Men som vanligt så får ni gilla, dela och hela den där biten. Så hörs vi. Tjo! Hejdå!